Mein Gott. Ei. Gud, jag skamar verkligen. Jag blöter jättemycket. Jävla fail. Good morning everyone. Jag måste bara visa er en jätterolig grej. Jag har vunnit ett jättefint pris. Det finaste priset jag någonsin tagit emot. Hey You Awards. Årets YouTube 2020. Antonia Mann. Jag är ju så otroligt stolt över det här priset. Det var över 500 000 stycken personer av er som röstade fram mig till årets YouTuber 2020. Och jag filmade faktiskt när jag fick priset på galan då. Så här såg det ut. Vinnaren av årets YouTube Hey You Awards heter Antonia Mann. Jag vill säga tusen miljoner miljarder tack till alla er som röstade på mig. Jag kan liksom inte förstå. Jag kan inte förstå hur det här är möjligt. Jag vill tacka alla er som har följt min kanal. Liksom, även om du kom var prenumerant från igår eller om du har varit prenumerant hela vägen sedan 2017. Så vill jag bara tacka er för att ni peppar mig och är så fina i kommentarerna. Och följer mig och... ge mig ett kvitto på att det jag gör är bra. Och det här är ett fantastiskt kvitto. Och det är det här som gör att jag fortsätter. Och jag älskar verkligen att göra YouTube. Jag älskar att få ha den relationen som jag har med er. Och nej, men nu kommer jag börja gråta. Det är mycket det. Tack, tack, tack. I love you guys. Nu ska vi klippa klona. Din favorit. Eller inte. Kom nu, du ska klippa klona. Oj, vad sakta. Kom nu. Gino. Nej men gud vad du skakar. Kom nu. Jag kan bära dig. Efter att du har klippt mina klor. Nej, precis. Du klarade det, du överlevde det här. Alltså jag är ju en hundmamma som alltid kommer ut med extra leksaker eller godis efter vi varit hos veterinären. Så idag har jag köpt på mig en hel del. Jag köpte en sån här slickmatta. Den här köpte jag till Gino när vi var i Marbella en hel månad. Han gillade inte den då, så jag vet inte varför jag skulle få för mig att han skulle gilla den nu. Men då köpte jag en sån här lax på tub. Och så tänkte jag att jag lägger på det, så får vi se om han tycker det är roligt. Sen så köpte jag sån här sticks. För hans godislåda hemma är slut. Jag tänkte jag skulle fylla på lite. Då har vi turkey and ostrich. Det, vad är det? Det är ju kalkon och struts. Kött. Och så har vi beef. Det här är Ginos favoriter. Det är hästgodis. Alltså det är liksom horse cubes. De här tycker han är jättegoda. Och sen så köpte jag även bitar, laxbitar. Det, alltså lax är ju verkligen Ginos favorit. Och gud, allt är ju hans favorit. Sen så köpte jag en sån här kongleksak. Och jag var lite osäker på om jag hade den hemma. Jag tänkte faktiskt på det, men jag tänkte så här, äsch, skitsamma, jag köper den ändå. Och ja, det visade sig att vi hade en hemma som vi aldrig har använt. Så nu har han två, alltså vi kanske får ge bort den här. Till Tuck kanske? Gino? Man får dela med sig. Jag har länge velat köpa sån här glass till Gino. Det har inte funnits på min Ica. Det har liksom bara inte funnits där jag har varit. Och hos veterinären så fanns det. Så då köpte jag Hugo och Celines ice cream för hundar och såklart. Salmon och lever. Så jag tänker att vi... Jag vill testa en glassort och sen vill jag testa den här slickmattan. Gino, are you ready?
kanske gör lite så här bara. Ner med det. Varsågod! Varsågod! Och du tyckte det var gott! Åh, vad glad jag blir, Gino! Du ville ju inte använda den här när vi var i Spanien. Men bra jobbat! Du är så duktig! Gino har klippt klona. Han är hemma med sina nya leksaker. Jag och Fanny, vi ska på möte. Och vi har inte bara ett möte idag, vi har fyra och ni ska få hänga med på varenda en. Hej! Okej, jag har nästa möte om typ 5 minuter. Jag måste ladda den. Nu kör vi. Jag har uppknäppta byxor. Okej. Hej! Nej men nu får du sluta så här. Och där hade jag precis mitt fjärde och sista möte för idag. Alltså det är så fucking grymt! Det är så kul att sälja in sig själv. Det är så kul att prata med företag och se vart de här fantastiska samarbetena kan leda till, vad de här mötena kan leda till. Och bara prata direkt med kund och bara här är jag och jag är bäst. Och det brukar funka faktiskt. Hej älskling, hej Gino. Ja, nej gud, vilken härlig dag. Arbetsdagen fortsätter hörni, vi har bytt om. Kolla våra fina jackor. Nu så ska vi köra en liten plåtning. Så, som alla youtubers säger, häng med! Ser jag ut så här? Nej men vadå? Men jag ser ut som en fisk. Nej. Men i alla fall har vi kollat. Jag tycker du är en jättefin fisk. Okej, okay, ska vi köra? Kolla då. Let's go! Ja det där är jättebra. Ja, så kör vi. Häng med! Åh, vilket bra stativ. Så! Ja men exakt, om du ligger där och så får han kameran. Snyggt. Den här? Va? Den här? Ja. Vet du vad, det är okej. Det funkar. Vi har kommit till vår sista location och det är det här coola garaget. Oliver har tjatat om det här skitlänge så äntligen kom vi hit. Så vi ska ta lite bilder här i mitten. Det kommer bli väldigt väldigt coolt. Först är Oliver och sen är det min tur. Good idea! Schmack! Ja! A few moments later. Mina kära kompisar, vi har kommit till en mysig del av den här vloggen. Kommande stund så ska jag visa upp superhärliga jeans från A-brand. Vi är tillbaka! Yes baby, we are back! När jag har visat upp jeans tidigare från A-brand, ni har så slut på alla deras jeans alla gånger och köpt upp hela deras lager. Så vi är tillbaka med 5 nya favoriter som jag ska visa er idag. De här jeansen är helt otroliga. Jag kommer gå igenom par för par, kommer styla dem lite olika och kommer berätta lite mer om modellerna, om tvätten. Nej men alltså det här kommer bli så bra. Ja du, förlåt ursäkta. Jag har en liten fråga till dig som sitter där och tittar. Är du ute efter bra jeans? Ja, då har du kommit rätt. Vi börjar med paret som jag har haft på mig under dagen. 94 High Slim i tvätten Black Box. De här är helt magiska! Nej men jag vet, jag blir lite galen när vi pratar om bra jeans. Lyssna noga nu.
Vi pratar alltså 99% bomull och 1% elastan. Och nu ska jag lära er. När ett par jeans innehåller elastan så är det stretchkvalitet. De är alltså true to size. Vilket innebär att du kan välja den storleken som du brukar ha idag. Det är liksom, du kan upp och du kan svänga och du kan squatta. Och det, de är helt otroliga. Jag har haft dem på mig idag. Jag tycker verkligen att de sitter som en smäck. Det här, mina vänner, är ett par nya favoriter. Och det tror jag att det kan bli ett par nya favoriter hemma hos er också. Det är hög midja på de här byxorna. Det gillar vi mycket och det vet jag att ni tycker om. Och så är det flat front. De sitter tight över bäckenet. Alltså, de är helt perfekta. De är så perfekta så jag blir nästan lite svettig. Alltså bra jeans betyder så mycket i ens garderob och i ens vardag. För när jag letar efter nya jeans, då är det viktigt att de får inte vara för långa, de får inte vara för korta, de får inte vara för tajta här uppe, de får inte vara för pösiga. Jag är ganska liten runt midjan, så då vill man liksom inte att de ska sitta så där, och man vill att det ska vara tight. Och de här sitter så himla himla bra. Och som ni ser är byxorna ganska raka. De blir lite lösare från knäna och så går de in lite vid ankeln. Och det är perfekt längd på de här. Okej, okay, do you want a catwalk guys? I can do a catwalk for you. Är ni med? 3, 2, 1, music! Och ni ser ju, de sitter verkligen så bra på stjärten. De omfamnar rumpan. Liksom, de sitter precis som de ska. A-Brand har sitt märke här på fickan. Och jag tycker att det är en väldigt, väldigt fin och diskret detalj. Men man ser att det är en kvalitetsbyxa, så att säga. Nej, men alltså ni ser ju, de sitter helt otroligt. De är jättefina. Det här är verkligen nya favoriter hemma hos mig. Nej, men herregud, ni kommer älska mina damer och herrar, Marifor High Straight i tvätten, Erin. Helt otroliga byxor. Hög midja, det älskar jag. Vi pratade, när jag visade upp förra paret så pratade vi om att de ska sitta bra här uppe. Titta, här är vi. Här är vi, kolla. Kolla så bra, de bara omfamnar midjan min. Succéformen som kommer i två nya utföranden. Håll i hatten Katrin, för fan. 99% bomull och 1% elastan. Och nu ska jag lära er, när ett par jeans innehåller någon procent elastan så betyder de att de är true to size. Så ni kan välja exakt den storleken ni har för att få en perfect fit. Ni ser ju, hög midja, tight bak och de här byxorna är raka hela vägen. Lite längre än förra modellen som jag visade upp. Och de är lite liksom, fin. Inte alls mycket, men de är så jäkla snygga. Jag ska ta på ett par sneakers, ni kommer se att de kommer falla så fint. Häng kvar, gå in så. Titta här nu. Kolla, man kan ha det utanpå byxan så här. Ser ni? De faller så fint på skon. Titta. Eller så kan man liksom ha det lite instoppat och då får man den här pösiga känslan. Alltså de är så fina. Jag älskar hur de sitter och den här tvätten är väldigt populär. Den är liksom lite sådär en liten sliten tvätt. Alltså de är lite ljusare här på knäna. Jag tycker de är super fina. Vill ni ha en catwalk? Here I come. 3, 2, 1, go! Samma modell som tidigare, 99% bomull, 1% elastan, true to size, ta din vanliga storlek, en ljusare tvätt. Gina Rip, och ni kanske förstår varför, de är rippade i knäna. Alltså de här byxorna är så snygga så jag vet liksom inte riktigt vad jag ska ta vägen. Herregud, vilken otroligt fin tvätt måste jag säga. Också höga i midjan. Omfamna verkligen midjan. Alltså det kan liksom inte bli bättre. Sitter som en smäck på stjärten. Här har vi A-Brands märke i vitt. Jag tycker att det är en så himla fin detalj. Alltså jag älskar den här tvätten. Det är liksom lite, som jag sa innan, slit. Alltså fan vad snyggt det är. Och jag älskar ju
att det är ripped i knäna. Jag vet inte om det var i förra halen eller gången innan som jag hade med Abraham. Då hade vi ett par ripped jeans. Det kan ha varit båda gångerna. Herregud vad ni sålde slut på dem. Helt otroligt. Så stor efterfrågan. Och här har vi dem. Ja men alltså det här är helt otroligt. Hög midja, tight bak och raka hela vägen. Vill ni ha en catwalk? Yes, you do. 3 och 2 och 3, 2, 1. Music. Jag måste bara visa er en outfit. Alltså titta vad fina byxorna blir till en sån här fin jacka. Kolla. Men alltså helt otroligt. Oliver, vad tycker du? I like. Visst? Yes. Otroligt höstigt och fint. Nej men alltså det är så snyggt. Thank you, thank you, thank you. Den modellen jag ska visa er nu är helt jävla sjuk. Nej men alltså de är så bra. Kolla. Den här modellen som ni tittar på nu är en nyhet hos A-brand. Och den här modellen ni tittar på nu heter Carrie. Passformen Carrie är helt rätt i trend just nu. Ni har liksom sett att det är väldigt modernt med pösiga, utsvängda byxor. Gärna så mycket som möjligt. De ska passa ner sig vid skorna. De ska sitta tight vid midjan. De ska vara höga och sitta som en smäck. Och det är precis Carrie gör. Den här byxan är ju perfekt för den som gillar det här lösa och det lediga, men ändå ska det vara liksom fashion. Otroligt fashion. Så det vi jobbar med är en hög midja. Lite lösare här fram och bak, men formerna är ju liksom där, de syns. Alltså herregud, de här byxorna omfamnar ens kropp så himla bra. Vilken jävla stil alltså. Tycker det är fint att de här detaljerna var mörka också. Och här har vi den lilla fina. Nej men alltså, kolla! Herregud, ser ni? För fan vad snygga de är. Och så är de lösa hela vägen ner till skorna. Ganska mycket här nere. Det tycker jag är jättefint. Alltså wow, jag måste sätta på mig ett par skor. Jag kommer snart. Nej men alltså, kolla. Oh! My god, vi kör en catwalk. This is ticket talking mother for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it, get it. This is ticket talking mother for the biggest. That's a comma and a comma and a comma. Gotta get it. Mina vänner, vi har ännu en Carrie-byxa här. Carrie Walk Away. Alltså hur fin är inte den här tvätten? Och de sitter verkligen som en jävla smäck. Hur gött är det inte att ha 5 par jeans hemma som verkligen sitter som de ska? Alltså 5 par ordentliga jeans som är svinbra. Alltså det här är ju supertrendigt just nu. Ni ser, de är också utsvängda ner till så himla himla populära. Om jag får säga det själv, det känns som att jag ser att det är väldigt inne nu. Som jag sa innan, med utsväng. Alltså mycket jeans ska det vara. Dessa jeans är gjorda av 100% bomull, vilket innebär att det är ingen stretch i de här. Och då är det väldigt vanligt att man går upp en storlek. Det har jag gjort. Och ni ser att de sitter ju så jäkla bra. Do you want a catwalk? Yes, we do. Och fy fan vad snygga de här. Nej men alltså herregud. 1, 2, 3, go! Hur fan vad coola de är. Jag vill inflika med att samtliga modeller finns i olika tvättar och kulörer. Så när ni går in där så kan ni gå in på övrigt sortiment om det är så att ni letar efter en specifik färg. Ett bra tips från mig till dig. Det var de jeansen jag hade att visa. I'm begging, begging you. Put your loving hands down, darling. Ja hörni, det var de 5 paren jag hade att visa från A-brand. Helt otroliga jeans. Jag kommer länka alla i beskrivningen så ni behöver inte oroa er. Ni kan bara gå ner där och kika runt på olika tvättar. Titta på olika kulörer och njut av era nya par jeans. Innan de tar slut i lager så ni får rappa på. Nu ska ni få följa mig vidare i den här vardagen. Ni kommer bli jättetrötta på mig nu men jag måste bara visa er.
Jag orkar inte. Alltså det är verkligen kaosens morsa här inne. De där säckarna är kläder i som jag ska sälja. Så jag har ändå rensat bort. Jag skulle behöva rensa lite till. Men alltså det här funkar inte. Och vet ni, jag har kommit fram till, det är alldeles för mycket jackor här. Och jag har kommit fram till vad det är. Jag är inte ordningsam så som jag vill vara. Men jag tar med mig jobbet hem. Alltså det funkar inte. Jag får hem så mycket paket i månaden. Där det är kläder som jag ska marknadsföra. Som jag ska jobba med. Som jag ska visa upp. Och sen när jag är färdig så hamnar de här. Och varför det blir sån här kaos. Det är när jag stressar och inte vet vad jag ska på mig. Och det får inte plats. Och då bara trycka in allting igen. Alltså det är liksom inte ens ordning i lådorna. Längre. Det är fan. Alltså ni ser ju. Det är fan grejer. Överallt. Och jag känner bara. Så jag har en lösning på det här. Nej, men jag måste skaffa mig ett större kontor, har jag bestämt. Alltså det här går inte. Jag måste ha ett större kontor där jag kan ta hem. Nej, inte ta hem, det är ju det jag har gjort hittills. Där jag kan ta dit alla mina plagg som jag ska marknadsföra och jobba med. Så att jag bara kan hänga upp dem på jobbet. Och där kan jag även rensa, vad ska jag ha kvar, vad ska jag ge bort, vad ska jag sälja. Men alltså det här funkar inte. Jag kan rensa det här idag, men det kommer fan se likadant ut nästa vecka. Tack och hej. Fan, jag får verkligen ångest av den här garderoben. Det är skitjobbigt och det är synd för den är så fin. Fan, nu är jag lycklig. Vi brukar ju inte äta pizza och kebabsås, eller på att säga kebabmat. Nej. Kebabsås brukar vi äta. Kebabsås, nej, vet du, vi har precis börjat äta den här riktiga kebabsåsen. Det här, alltså det finns kebabsås och det finns kebabsås. Jag kommer från Skillingaryd, där gör man den bästa kebabsåsen i hela Sverige. Efter om jag får säga Norrland. Det själv. Efter Norrland, vad jag har en fjol kebabsås i Umeå då. Har ni sån här kebabsås? Nej, vad har ni? Det har vi visst. Har ni? Ja, ja, det vill jag smaka när jag kommer hit nästa gång. Ja. Ja. Vi har en jättegod kebabsås i Skillingaryd. Och sen jag flyttade hit så har inte jag ätit den. Vi snackar 5 år. Så hittade jag den här på ICA. Kebab och tacosås. Den här, alltså. Men varför tacosås? Jag vet inte. Men när jag åt den, när jag hittade den på ICA. Åt den första gången, alltså jag grät. Jag och Sandra åt här vid köksön och jag fucking grät. För att den smakar exakt som såsen hemma. Här i Stockholm finns inte kebabsås. Det är vit sås och det är röd sås. Så jag vet inte vad, några jävla påhittade såser. Den här är jättegod, så nu har jag liksom börjat beställa hem pizza en gång i halvåret. Igen. För att jag kan äta den här såsen. Och då är det kebabsås med pommes. Nej, kebabpizza med pommes. Och den här goda alltså kebabsåsen. Den tar ju kebaben till 3.0. Nej men det gör jag verkligen. Jag fattar inte hur man kan sitta här och käka röd vit sås. Usch. Vet du vad, det var allt för idag. Ja, nu orkar jag. Det finns ju också helt kebabsås. Titta, den här är lite starkare. Smaskar man på lite såhär. Smaskens. Hoppas att ni också unnar er någon jävla god kebabsås. Ja, exakt. Så ses vi i nästa vlogg. Puss och jävla kram. Hej då.